I Gräsklippamannen, det är onsdag idag. Och ni kanske känner igen den här maskinen vi servade sist. Vi har ju ett jobb kvar på den. Jag tänkte vi gör en video för jag tycker det är ganska viktigt. De här aggregaten, när du köper en ny maskin, det är bara färg under. Det tar ett par klippningar så är färgen borta och sen börjar rostprocessen. Så det var det jag sa, att man ska egentligen rostskydda dem. Och det ska ju vi göra med denna nu då, fast jag tycker att det är lite för sent. Så nu får jag skrapa här säkert en halvtimme bort all skit. Så vi har ju tvättat det så noga det bara går, men det är mycket kvar att skrapa i det. Så det är ingenting, ni behöver inte se när jag skrapar. Det ser ut så här. Så vi återkommer alldeles strax när jag skrapat färdigt. Då har vi ändå tvättat det här sketnoga tyckte jag. Jag har tvättat. Ändå har jag skrapat bort allt det här. Så nu har jag nästan skrapat en timme här överallt och det ser ganska bra ut. Jag kan inte göra mer. Utan jag tycker ändå det här ska gjort från början. Men det är inte lätt för kunden att veta det heller när han köper en maskin. Han är ju glad att hämta ut den och sen ut och köra då. Men det här är typiskt. Köper en ny maskin, för fan släng av aggregatet och rostskydda det ordentligt. För det är ofta det som pajar först på maskinen. Det är aggregaten som bara rostar hål efter 10 år då. Så det här är gått snabbare med det här. Men nu lägger vi på lite gockot där. Lite textil. Ingen body. För body blir väldigt hårt. Det är det du har på trösklar på bilarna och så innan lackar och så. Inte det utan body. Det är lite mer sån textil att ha innanför dörrar och i trösklar och... Kom här, ser du här. Målaren är ju igång. Han är snabb så in i helvete. Igår var det ju ingenting här. Nu är det för fan klart rummet nästa. Kolla. Skitbra. Vi ses nästa om en stund. Corro projekt. Du, tunnflytande. Inte tjock nu. Ingen body som stelnar på en kvart eller någonting. Utan det måste vara tektyl. Alltså tektyl har i dörrar och trösklar och sådana grejer. Tunnflytande. Det kryper in i alla jävla porer överallt. Så nu kommer jag börja måla här. Så ni får se när det blir klart sen. Men du kan ju följa med lite grann när det släpper då. Sprayar vi på lite där. Och kommer dränka in så mycket jag bara klarar. Så ses jag med lite stund där. Flicken vi tittar på det här. Det är götråkigt. Nu har jag skrapat en timme här och målat och tömde hela jävla platserna gjorde jag. Så det blir ganska bra faktiskt. Så ser det ut. Och och Rebecka vet att jag dricker vatten. Vi kommer att döda mig. Men det är vatten i, eller? Är det där? Ja, absolut. Absolut. Ja. Ställer undan vattnet där. Men gör det nu. Om ni har en ny maskin eller ni kan göra det på gamla aggregat också. Ta väck aggregatet, vänd upp och ner på och så tvätta det och bara helsike och skrapa så ni kommer ner långt i plåten och gärna med någon rondell eller någonting så bara ös på textil. Så håller aggregatet några år till i alla fall. Men jag hoppas detta hjälpte. Spara på denna fix. Inte vet jag. Spara ett aggregat på denna fix. Det blir jättebra. Spara aggregat på denna fix. Annars rostar det sönder. Ha en trevlig dag. Vi ses imorgon. Gilla, prenumerera, släng ut en kommentar. Hej.